företeelsen folkparker och dansband blev den tändande gnistan i gänget bakom Arbogarevyn redan tidigt i våras började spåna idéer inför den kommande upplagan som har premiär den 3 januari. I afton trams är namnet på revyn och där repetitionerna nu gått in i ett intensivt skede. Vi var med när debuterande regissören Jim Bergqvist började sin genomgång på Medborgarhusets scen i Arboga i veckan. Får vi lov? Jag kommer ut med sin gitarr, han kommer ut med sin bandspelare. Sätter ner den. Trycker på play.